Hej allihopa, hoppas ni har trevligt. Tyvärr kan inte jag vara med er den här härliga kvällen där ute på ön. Men jag befinner mig i Stockholm. Och jag har faktiskt tagit mig till Brasserie Elverket som ni ser här bakom mig. Ett fantastiskt matställe mitt i hjärtat av Stockholm på Östermalm. För här jobbar en kompis till mig och Tess, Kalle Karlin. Det är en person som är utbildad sommelier, det vill säga att han kan allt om viner. Och han ska berätta för oss lite om vad man kan förvänta sig för skillnader i viner som kommer antingen från Frankrike, odlas traditionellt med massa regler och restriktioner, och viner från USA och kanske nya världen som, där man kör lite wild and crazy. Vad blir skillnaden? Vi går in och pratar med Kalle. Häng med! Peter Österting. Tjena. Tjena. Hej. Är det vingänget från Kärringön som är här? Fan vad härligt. Jag tänkte berätta lite om skillnaden mellan nya och gamla världens viner. Vad det som gör att det blir som det blir. Och med gamla världen, då menar jag Frankrike, Italien, Spanien, Tyskland i viss mån. Nya världen, då har man ju USA, Chile, Australien, Nya Zeeland. Man kan ju säga så här att skillnaden på nya och gamla världen är på väg att raderas ut på grund av det vi kallar för växthusproblematiken. Det vill säga gamla världens vinkvalitetsvinområden, de ligger alltid på gränsen geografiskt för vad den druvan och det vinet tål att odlas i. Det vill säga det är nästan för kallt för att odla druvor i Champagne, norra Frankrike, Alsace i Frankrike också. Och i grunden kan man säga att när vinerna eller vindruvorna växer i gamla världen så är det områden där de får kämpa. Man konstbevattnar väldigt sällan, ofta är det inte tillåtet, så vindruvans rötter kan gå ända till 20 meter ner i marken. Medan man däremot i det vi kallar för nya världen, USA, man pratar om lazy vines, och då tar man ett ganska varmt område där man tänker att här är det lätt att odla. Man konstbevattnar, druvorna blir stora, fulla med socker och ger massa kraft som kan bli jättehög alkohol, mycket smak. Men man tappar lite av den här komplexiteten som det är i gamla världen. När rötterna får kämpa, druvorna får kämpa, begränsningar och hur mycket vin man får göra till och med. Man kan väl jämföra med odlad och vildfångad hummer på något sätt. Att det blir, när det är vilt får de kämpa, det blir högre kvalitet, men det blir mindre volym. Så finsmakaren hittar alltid tillbaks till gamla världen när det gäller vin. För man börjar tröttna på Foot of Africa, en liter som skvalpar i magen, sött vin. Utan man vill ha det här lite kärva, sträva. Som dessutom nästan alltid funkar bättre till mat. Så det kan man ju säga är några av skillnaderna mellan nya och gamla världen. Tack så hemskt mycket, Kalle. Ja. Vad roligt att du ville ställa upp. Och då säger jag bara, ha en jättefin kväll. Skål på er! Hej!